Hej och välkommen till Andreas kök. Nu tänkte jag att vi ska göra ett försök att efterlikna McDonalds äppelpaj. Jag och en arbetskamrat, vi har senaste tiden börjat trycka i oss lite äppelpaj på eftermiddagarna ifrån McDonalds. Och nu har jag börjat tänkt, fasiken, så jäkla svårt ska jag väl inte kunna göra en sån här paj och kunna efterlikna den. Så de har fått lite inspiration av en annan kock som heter Philip Poon. Och han brukar göra ganska roliga projekt ibland också, en väldigt duktig kock. Men han brukar väl kunna försöka, nu ska vi göra en Gorbis pirog, nu gör vi en pizza och baguetter och allt. Så att det är väldigt kul. Så då tänkte jag, nu skulle jag försöka göra någonting där från McDonalds. Så då ska jag försöka göra äppelpajen. Och kollar man på hemsidan eller appen om ingredienser och allergener för just äppelpaj så ser man att den innehåller vatten och vetemjöl. Äpple 22%, vegetabiliska oljor som palmolja, rapsolja, socker, tjockningsmedel, lite fosfater och sånt där. Sen har man då lite dextros, kanel, muskot, salt och cassia-extrakt. Cassia eller cassia, det är också besläktat med kanel, en liten annan sak. Men det är väl ingenting jag har, men kanel och muskotnöt har jag ju, sånt där. Lite emuleringsmedel har man. Så jag tänkte, jag får dra till affären och så ska vi se vad jag kan hitta för ingredienser och kunna göra den här pajen. Jag tänkte då att jag skulle kunna använda en smördeg då. Den kommer jag nog inte göra själv utan jag får köpa någon färdig i kyldisken då. Men sen får jag göra en egen deg. Det borde väl inte vara allt för svårt heller, men man kan göra lite lättare för sig. Så jag tänkte prova att göra med en smördeg då. Det går ju att fritera och steka och allting också brukar bli jättebra. Så får vi se vad vi hittar på. Sådär, då har man varit iväg och handlat lite grann. Det blev lite rapsolja som man ska fritera i. Köpte en smördeg av märket Pop. De brukar göra ganska bra pizzadegar färdiga tycker jag. Så att den här ska jag chansa att prova. Lite smör ska vi ha. Jag tänkte ju fräsa de här äpplena med smör och socker och kanelen. Så att äpplena blir mjuka så att vi får en liten sån här äppelkräms med lite bitar i. Så den ska vi köra. Muskotnöt, lite kanel, socker måste vi ha. Sen valde jag att köpa äpplen. Kör de här gröna Granny Smith. Jag brukar gilla att använda Granny Smith, de här gröna äpplena, när jag använder just matlagning och bakning och sånt där. Det kanske är helt fel äpplen också, man kanske ska ha några andra också, jag vet inte. Men nu kör vi Granny Smith och ser hur det blir. Jag tror det kan bli bra för de är lite syrliga och vi ska ha en del socker så att jag tror att det balanserar. Sen tänkte jag kommer på det. McDonalds hade för tid sedan, jag vet inte när de slutade, hade de alltid en sån här säsongens smak. Och då kom jag ihåg att de hade en som jag tyckte var väldigt god med vanilj och hallon. Så jag köpte lite så här squeezy sylt då. Så att vi inte får några bitar. Och så tänker jag fuska och använda en sån här marsansås. Det är en vaniljsås. Marsan, det är ett hitta på namn. Det är ingenting som existerar. Utan jag har för mig att det var Ekströms någon gång på tidigt 1900-tal, 1920-30 någon gång, var i Frankrike. Och då ville göra en torr produkt, alltså ett torrt pulver utav vanilj, kunde göra vaniljsåsen och då kom man på namnet marsan därefter. Så att vi gör ett fusk, vi använder inte äkta vanilj och det tror inte att McDonalds heller gör. Så det ska jag också prova, så att det blir en äppelpaj och en hallon vaniljpaj. Så nu sätter vi igång. Jag börjar med att smälta lite smör, 25 gram kanske. Vi har ingen aning om hur mycket vi ska använda ut de här ingredienserna. Vi börjar med 25 gram smör, smälter det och medan smöret smälter ska jag passa på att skala äpplena. Och sen ska vi dela äpplet och försöka tärna det i fina små bitar. Så sätter vi igång. Börjar med smöret. Ska vi säga 25 gram ungefär. En fjärdedel på den här, typ där. Kan det vara bra? Det är där. Och så smälter vi det. Vi börjar att göra marsansåsen så att den hinner tjocka och bli kall. 2 deciliter mjölk. En påse.
tror den ska ha en så tjock som tårtfyllnad. Det är därför jag bara tar 2 deciliter, inte 3. Så, in i kylen en stund så att den inte blir tjock. Sådär, då har smör börjat spotta och fräsa. Så nu är det tillräckligt varmt. Så då tänkte jag, då häller vi på lite kanel. Ska vi köra tesked kanske, ungefär. Så. Och sen lite socker. Nu kör jag vanligt vitt socker. Farinsocker kanske skulle funka jättebra också. Kör vi ungefär en halv deciliter ungefär. Halv deciliter socker. Ner där i. Ska vi ge lite en visp. Så. Sen värmer vi på det här ordentligt och sen ner med äpplena. Sänker vi det här till medium, 5 på 9 kanske. Så låter det här stå nu i 5-10 minuter, 10 minuter kanske. Nu får det stå och puttra en 5-10 minuter så att de här äpplena blir lite mjuka. Så får man ju tänka på att inte glömma att röra lite då och då också, för annars kanske vi kommer bränna det här sockret. Så nu har det här puttrat ungefär 5 minuter. De börjar bli ganska mjukt. Så att det är faktiskt bra. Och nu kanske du tänker, han har ju glömt muskotnöten. Och nej, det har jag inte. Det finns en anledning varför jag lägger in muskotnöten sist. Det är nämligen så att muskotnöt gillar inte värme så himla bra. Så därför ska vi mala i det här sist. Och det är samma sak när du kanske gör en bechamel också. Ta i muskotnöten sist, för annars kan den bli lite besk. Och så kommer det bara smaka illa. Så nu ska vi köra i lite muskot. Jag vet inte hur mycket heller, det står ju inte i recepten. Men dra i lite grann. Sådär då. Några drag. Så, ska vi röra runt. Nu är det här ganska varmt. Som jag ser så är det faktiskt ganska mycket vatten. Det här skulle jag faktiskt vilja spara. För att när jag äter äppelpaj på McDonalds så finns det ju liksom så här någon typ av kanelkräm i. Så det måste vara det här vattnet som äpplen också vet sig. Jag tror faktiskt jag ska hälla i lite, göra en liten redning och tjocka upp där. Jag tar lite majsstärkelse ifrån majsena och lite vatten, så ska vi se om vi kan få det här att tjocka till sig lite. Ska vi se. Då har vi vanlig majsstärkelse. Så har jag en liten skål här med 2 matskedar vatten. Jag kan ta en matsked, typ en matsked, och blanda i här. Så röva. Så blir det en toppredning utav det här. Rör. Fördelen med stärkelse som majsstärkelse är att det inte ger någon smak heller. Så, ska vi ta någon matsked bara. Se om det tjockar upp sig. Eller inte ge allting på en gång. Så. Får det blanda sig lite. Det har varit tjockare, men vi tar lite till. En matsked till. Så. Ser att den börjar bli lite tjockare, den här krämen. Lite till kanske.
Sådär, nu börjar det faktiskt bli en liten kanelkräm utav det här. Det ser nog bra ut. Bra. Kan vi lägga det här i en skål så låter det få svalna. Sådär, jag har tagit fram min fritös också. Och den kan jag hälla i lite rapsolja i. Graderna, 170 grader blir nog ganska lämpligt. Har du ingen sån här fritös, det går jättebra i en stekpanna eller en kastrull. Så bara till att ha en termometer och försöka hålla det på runt 170 grader. Och som vanligt, ha alltid ett lock till hands ifall det skulle få för sig att fatta eld. Kan vi passa på att rulla ut den här smördegen också. Jag ska försöka skära upp de här i lagom stora bitar. Försöka dra dem på mitten i alla fall då kanske. Ungefär. Så. Hur lång brukar en paj vara? Så kanske. Det vart inte så jätterakt, men det gör ingenting. Får vi se om vi kan knåpa ihop de här till en paj kanske. Men de här kan vi försöka använda. Ja, då tänkte jag att vi skulle försöka knåpa ihop där då. Marsankrämen, den är klar. Hallonsylt har jag ju klar här. Så jag provar att göra hälften. Och så har då mina äppelbitar i sin lilla kräm här. När man arbetar med smördeg och ska försluta dem så är det faktiskt väldigt bra att pensla kanterna med vatten. För det kommer fungera ungefär som ett lim så att den håller ihop bättre. Sen kan man väl försöka ta kanske en liten gaffel och pressa ihop kanterna med också, nypa ihop det ordentligt så att de här fyllningen inte flyter ut. Det är nog det. Ska vi se. Så. Perfekt. Två pajer redo. Ena läckte lite där med äpplen, men det kanske inte gör någonting. Jag väntar bara på det sista här nu med värmen på fritösen med oljan. Sen tänkte jag fritera de här en och en då. Så jag börjar med äpple. Och den tänkte jag lägga direkt ner i korgen och sen får det friteras i ett par minuter. Kanske 2 minuter på varje sida tills vi får den här fina gyllene färgen. Så att det kör vi. Sen får de svalna och sen får vi provsmaka och så får vi se hur det här gick. Sådär, då har pajerna fått svalna lite grann. Ja, vad kan man säga? Hallonpajen och äppelpajen blev så här.
bred, lite krokig, men kommer säkert kanske smaka gott. Och den sista pajen jag provade göra, och det var med de här stumparna som vart över, ungefär 4 cm breda. Det vart faktiskt en väldigt fin paj istället. Den vart ganska rak och fin, faktiskt ganska likt McDonalds egna, om jag får säga det själv. Den ska få svalna lite till. Men nu ska vi kanske provsmaka och se hur bra det här blir. Så jag provar och gör den här med marsan, vaniljsåsfyllningen och lite hallonsylt. Inte lika söt som McDonalds egna paj. Hallonsylten är lite friskare. Det är inte lika mycket socker i den. Men det var fortfarande gott med den här marsan vaniljsåsen. Så det är absolut helt okej. Sen har vi äppelpajen då. Nu är den lite varm. Hoppas på att jag inte bränner tungan som man brukar göra. Inte lika mycket fyllning. Det är väl mest luft. Öppna upp den nu. Ska vi se. Det har varit väldigt mycket luft i den. Friska äpplen. Jag skulle behöva lite mer socker, lite mer kanel i det här. Om jag får säga det själv. Men smakmässigt, absolut. Smördegen här gör ju också att pajen är inte lika hård bastant som den är på McDonalds. Den här är mycket mjukare. Men den är frasig. Den här är som ett wienerbröd. Det frasar på samma sätt, lika lätt att tugga igenom. Ett wienerbröd med äppelfyllning kanske vi kan kalla det för. Inte helt likt McDonalds äppelpaj, men det här var ett riktigt bra försök. Det är ju som första gången jag provar på att göra det här. Så att absolut skulle jag kunna rekommendera dig själv att prova på det här receptet. Jag kommer i alla fall skriva ingredienserna jag använder i beskrivningen innanför. Sen kanske jag ska rekommendera er att kanske prova själv och kanske höja upp lite. Men jag skriver i alla fall ner grunderna, det som jag använder. För det här resultatet, det var jag faktiskt nöjd med. Så tyckte att det här var kul och vill se mer utav såna här saker också, så skriv gärna i kommentarerna. Jag gör en tumme upp. Prenumerera om du inte gör det. Det stödjer min kanal enormt mycket genom att göra de här prenumerationerna och tummar upp så att fler kommer se den här kanalen. Jag finns på Instagram, Andreas_kok. Så att det här var allt för mig. Så får jag tacka er för den här gången, så hoppas jag att vi ses snart igen. Tack och hej!